kultur så porträtterar vi ofta ljus och mörker som en form av dualitet. Vi ser ofta på ljus och mörker som två egna källor till kraft som konstant krigar och kämpar emot varandra. Som att här är den ljusa sidan och här är den mörka sidan och de är i en konstant tävling emot varandra. Den här idén av dualitet skulle jag vilja säga är ett ganska rädslebaserat sätt att se på verkligheten. Och det är ett koncept som inte helt beskriver sanningen. Jag skulle vilja säga att källan till varför många ser på ljus och mörker på det här sättet är mycket på grund av religion och grupper av människor som har velat vidmakthålla en känsla av rädsla hos människor för att kunna kontrollera dem. Och i den här videon så vill jag ge mitt perspektiv på varför det inte är så gynnande eller välgörande för oss att hålla fast vid det här synsättet på ljus och mörker i form av dualitet. För sanningen om ljus och mörker är egentligen inte att de är två egna ursprungliga källor som krigar emot varandra. Sanningen om vårt universum är att den enda källan som egentligen existerar är ljus. Och det som inte är ljus är helt enkelt brist på ljus. Så mörker är inte sin egna ursprungliga källa som krigar mot ljus. Mörker är inget annat än brist på ljus. Vi kan förstå detta bättre med hjälp av metaforen av ett mörkt rum. Om vi har ett mörkt rum och har intentionen att omvandla det här mörka rummet till ett rum av ljus så behöver vi addera ljus till det här mörka rummet för att det ska bli ett upplyst rum. Det finns en anledning till varför vi bara har en lampknapp till våra lampor till exempel. Det är inte så att vi har en lampknapp som sätter på ljus och en lampknapp som sätter på mörker. Utan vi har en lampknapp som sätter på ljus och stänger av ljus. Om ni förstår vad jag menar. Vi skulle också kunna ställa det här parallellt med konceptet av positivitet och negativitet när det kommer till siffror. I matematiska termer så är en negativ siffra en siffra som är mindre än 0. Så om jag skriver siffran 3 här så betyder det helt enkelt att jag har 3 fulla siffror. Och om jag skriver minus 3 här så betyder det att det är brist på 3 fulla siffror. Det betyder inte att de här negativa talet är sin egen källa så att säga, utan det är ju helt enkelt brist på nummer. Minus 1 är brist på 1 fullt nummer, minus 2 är brist på 2 fulla nummer, minus 3 är brist på 3 fulla nummer och så vidare och så vidare. Så om vi nu skulle ha intentionen att gå från minus 3 till plus 3 så behöver vi ju fylla i det som minustalet är i brist av. Vi behöver alltså addera fulla nummer till minustalet. Så i det här fallet, för att gå från minus 3 till plus 3 så behöver vi addera 6 fulla nummer för att få plus 3. Så det enda som egentligen existerar i detta universum är ljus och illusionen av brist på ljus. Kärlek och illusionen av brist på kärlek. Positivitet och illusionen av brist på positivitet. Vi springer in i några problem när vi ser på mörker som sin egna ursprungliga källa som är i krig mot ljus. Varför? Jo, för att vi matar illusionen av att vi behöver bekämpa, förtrycka, undvika, förneka, blunda för och springa från mörkret som existerar inom oss och inom världen för att bli av med mörkret. Vi blir livrädda för att fokusera på, omfamna och skina ljus på mörkret inom oss själva och omvärlden för att vi tror att det innebär att mata den mörka sidan. Men när vi förstår
att mörker inte är något annat än brist av ljus, så förstår vi också att för att transformera mörker till ljus så behöver vi skina ljus på mörkret. Vi behöver ge det vad det är i brist av. Vi behöver älska vad som just nu är i brist av kärlek. Vi behöver plussa på minuset. Vi behöver ge uppmärksamhet till och omfamna mörkret inom oss själva och omvärlden som det behöver. Vi behöver vara närvarande med det, för den simpla handlingen av närvaro är en form av ljus. Eftersom att vi tror att vi matar en mörk sida när vi skiner vårt fokus på det, så gör vi oss fiende med mörker i vårt samhälle. Vi stämplar mörker som något dåligt och något fel. Om en person håller aspekter inom sig själv som är i brist av ljus och kärlek, så stämplar vi ofta den personen som en dålig person som inte är värd att älskas. Vilket ju är ganska ironiskt, för en person som håller aspekter som är i brist av ljus och kärlek behöver ju ljus och kärlek mer än någonting annat. På grund av detta synsätt så ser vi på mörker som något som behöver förtryckas och bekämpas, som något som är fel. Så helt plötsligt så blir ljus rätt och mörker blir fel. Så vi tror att för att skapa ett mer kärleksfullt samhälle så behöver vi belöna ljus, alltså det vi anser är rätt, och bestraffa mörker, alltså det vi anser är fel. Vi tror att vi kan bestraffa folk in i ljus och kärlek. Det vi gör idag i vårt samhälle är att vi försöker transformera det mörka rummet till ett rum av ljus genom att addera ännu mer mörker till det redan mörka rummet. Det vi gör idag i vårt samhälle är att vi försöker transformera ett negativt tal till ett positivt tal genom att addera ännu fler negativa tal. Jag undrar verkligen varför vårt samhälle ser ut som det gör. Jag menar, hur illa ska det behöva bli tills vi förstår att det inte fungerar? Det här synsättet på ljus och mörker tar sig uttryck på många sätt i vårt samhälle. Det skvallras om det på många olika hörn och kanter av hur vi hanterar saker i vårt samhälle. Till exempel, istället för att läka extremt traumatiserade människor så kastar vi dem i fängelset, vi bestraffar dem och vi kallar dem för dåliga personer som inte är värda att älskas. Vi kastar mer negativ energi och mer mörker på något som redan är skadat. Istället för att inkludera, hjälpa och ge kärlek till personer som hamnat snett i sina liv så demoniserar vi dem. Vi ställer dem utanför samhället med en väldigt liten chans att bli del av det igen. Och det här sättet att hantera och vara mot varandra är källan till varför de här personerna är där de är från första början. Så om vi vill sluta den här onda cirkeln så behöver vi förstå på riktigt att mörker är inget annat än brist på ljus. Och jag förstår att det är extremt utmanande att lära sig att älska vissa delar av sig själv och andra. Jag sitter här och pratar alla de här fina orden, men inte ens jag är kapabel till att älska allt och alla ovillkorligt. Långt ifrån. Men desto mer vi lär oss att göra det inom oss själva och andra, desto snabbare kommer vi kunna skapa ett mer kärleksfullt samhälle. För det spelar ingen roll hur mycket vi springer från mörkret. Det kommer att finnas där ända tills vi skiner ljuset av vårt medvetande på det. Desto mer vi gör motstånd till det, desto mer skapar vi av det. För motstånd är i allra högsta grad en form av fokus. Eftersom att vi på ett kollektivt plan har stämplat mörker som något dåligt och något fel,
något som behöver förtryckas och bekämpas, så blir vi också på ett individuellt plan livrädda för att erkänna, se och omfamna mörkret som existerar inom oss. För vi vill bli älskade och accepterade. Vi vill inte vara dåliga och fel människor. Så i slutändan så är den riktiga anledningen till varför vi är så rädda för vårt eget och andras mörker, för att vi är så rädda för att inte vara älskade, accepterade och värdefulla. Men en sann handling av kärlek mot oss själva och andra är att tillåta oss och andra att dyka ner i sitt mörker så att det kan skifta och omvandlas till ljus. Om vi bestämmer oss för att mörker är dåligt och fel och att vi behöver springa och förneka det hela våra liv, så kommer vi aldrig känna oss fria. För mörker är precis lika mycket av en verklighet i det här universumet som ljus är. Och mörker är precis lika mycket av en skapelse av universum som ljus är. Det må i slutändan vara en illusion, men det är fortfarande sanning på ett plan av verklighet. Frihet kommer till oss när vi är kapabla till att se på verkligheten bortom positivitet och negativitet. Bortom ljus och mörker, bortom dualitet. När vi inte längre värdesätter en av dem mer än den andra. Utan när vi accepterar att både ljus och mörker är en naturlig del av vårt universum. När vi utforskar färger, mönster och omfånget av allt som är utan att lägga en värdering i det. Utan att göra motstånd till det, utan att vara rädd för det. Frihet på riktigt är att omfamna vågorna precis som de väljer att komma. Så hur kan vi skifta det här? Hur kan vi börja skapa ett mer kärleksfullt samhälle på riktigt? Om mörker behövs skinas ljus på för att bli ljus, både hos oss själva och hos andra. Men när vi idag ser på mörker som någonting dåligt och någonting fel och därför gör oss livrädda för det. Vilken variabel i den här ekvationen är det vi behöver skifta? Först och främst skulle jag säga att vi behöver skifta meningen vi tillsätter mörker. Från ett högre perspektiv så är allting fundamentalt neutralt och har ingen tillsatt mening. Från ett högre perspektiv är så kallat mörker bara en typ av vibration. Det är låga frekvenser, men det har inte mer eller mindre värde än något annat. Det är vi människor som tillsätter mening till saker och ting. Så idag ger vi mörker, brist och smärta meningen att det är någonting dåligt och någonting fel. Så låt oss skifta den meningen. Mörker, brist och smärta är värt att älskas. Mörker, brist och smärta är inte fel. Det är en naturlig del av att existera. Och den brutala sanningen är att vi behöver förstå vad ljus inte är för att förstå vad ljus är. Alltså, vi behöver förstå vad mörker är för att förstå ljus. Universum behöver förstå kontrasten av sig själv och sin sanna natur för att lära sig att förstå sig själv. Så mörker är precis lika ansvarig för förståelsen och upplevelsen av ljus som ljuset självt är. Och sanningen som ingen av oss kan springa ifrån är att om vi förnekar mörker så förnekar vi samtidigt ljus.